Ja, kör vi igen då. Ja. Nyfiken på Lakers News? Då har du kommit rätt. Detta är säsongsnytt. Och nu kör vi. Det är jag som är Oliver Bohm. Och det är jag som är Jonas Engström. Ja, säsong 1920 är ju snart här. Mm, stämmer. Du ska säga ja, laddad. Ja, mm, stämmer. Mm. Är du laddad? Laddad är bara förnamnet. Är du? Mm, absolut. Och jag förväntar mig stödet här från alla våra Lakers-fans. Precis. Så vi hoppas att ni har köpt säsongskortet nu, för fördelarna är ju många, eller hur? Mm, absolut. Kan man verkligen säga. Marcus, det viktigaste av allt. Själva hockeyn. Vad har du att säga om det? Vad jag säger om det? Det är väldigt mycket. Det är under försäsongen man kommer att se hur laget ser ut. Och med säsongskorten så ingår alla träningsmatcher. Så häng med redan... Fan. Så ingår alla träningsmatcher. Så häng med just du. Fan, vadå just du? Fan snackar jag om? Alltså, och med säsongskortet så ingår alla träningsmatcher. Så häng med från början och kolla in laget. Fan, vad fan var det där? Jag tror i uppstarten kommer vi satsa mycket i försvarszonen. Vi ska hitta grunderna där och det är där vi kommer vinna matcherna. Vill du även umgås med oss spelare utanför isen så kommer vi finnas på lite VIP-kvällar. Kanske släpper vi lite förhandsinformation här också och det vill du verkligen inte missa. Ja, men bra. Tack Marcus för den snabba genomgången. Nu ser vi fram emot en riktigt bra säsong i arenan 1920. Mm, hoppas att vi ses i arenan i höst. Är vi klara där eller har du något mer att säga? Vi har ganska bråttom så jag måste... Du kanske vill säga mer, hej då? Nej? Du sticker nu. Jag sticker nu. Så då får jag fortsätta och hälsa alla där en trevlig sommar. Och hoppas som sagt att vi ses i arenan i höst. Ha det bra.